Videodagbok, dag två. Hopp. Själv, Bergslagsleden. Trodde jag skulle springa med släkting Janne idag. Men vi har väl inget att prata om. Han släppte av mig i Mogetorp, snällt. Sen tog han bilen mot Lockhyttan, där han ska jogga och möta mig. Men då har man inte sett den. Han kanske sitter i bilen och har AC:n på. För idag är det betydligt varmare. Klockan är 20:03. Det har varit strålande väder. Misstänker att det är runt 26-27 grader. Och solen har gassat hela dagen. Ja, får se hur långt det blir idag. Han var så snäll så han erbjöd att hämta mig i Onaboda sen. Fan, det har varit ett långpass idag också. Men, självförvållat. Over and out. Han har fått sällskap en stund. På väg upp mot Rusakulan. Det har inte blivit svalare. Eller lättare. Var det bra, Janne? Ja. Gammal och seg.